Hemmet. Den... De prisar hästar, de prisar vagnar. Jag prisar Herren, min Guds namn. 29.11. Bytte bort revery med Sven Petter Åman. Bekom 200 kronor. Fölavgiften betald. Köpte ett par kängor till Karl från Lindström. 10 kronor. Den 18.1. Var i skogen, körde hem 2 lass ved. Började vårarbetet, kallt om nätterna. Den 25.5. harvade vi allt. Satte potatis, sådde. 20.7. skar både korn och havre ner i åken. Härsade. Tog upp linet, körde in hö. Körde hem bräder från sågen, kon kalvade, snöyra. Slut på förgående år. Gode Gud, öppna min makes och mina barns andliga ögon så att det blir seende när det gäller det eviga livets ljus. Köpte skrivblock och kuvert. 31.7. Tog in hö hela dagen, 12 lass. Hög tuver i betet, skodde pärla. Svår blåst, lyse slocknade. Tummade upp timret hos Erenius. Hej igen, fast det var länge sedan. Ska försöka få jobb i Stockholm. Eljest så ska jag åka ner åt södra Sverige och ta en långtradare. Jag får försöka ordna det på något sätt. Har man bara ett glatt humör så klarar man sig nog. Här kommer den med Perbin Hansson i täten. Har ni köpt en tvåårsradio så man får höra Stockholmsprogrammet? Skicka väl hem den sen om jag får någon väg. Fick brev från Karl. Ainas 20-årsdag. 3 september. Fint väder. Hästarna i betet. England krig med Tyskland. 10 november. Holger hemma från fabriken. Gode Gud, rädda mina barn från den eviga döden. Men säkert kommer du ihåg. Glada vi varar som beständigt i försvarsberedskapen låg. Sympatisörer med vårt själs och mölders och förhandskomfort. 1944, 2 september, sålde pärla, 250 kronor. Kallt om kvällen, oroligt i Haparanda, strider i Finland. Ture for med buss. Jag kan icke fatta hur det ska bli med Hemmet.
gryningen idag kastade general MacArthur in medeltunga bombare. Den 14 juni till frisörskan i Nordingrå tonade håret, kostade 40 kronor. Att det på sin första red 9-12 vykort från Las Palmas. Skickar ett kort från värme och sol. Här är skönt. Den 20 augusti invaderade ryska stridsvagnar Tjeckoslovakien. Nyårsdagen satt i och hörde Karl Gerdert fastän han har varit död i flera år. Konungen har avlidit den 15 september. Otten är sjunde. Två nycklar är försvunna, återfunna. Hade gömt den själv. Tänk när en gång vart varför blir besvarat. Var gåta lös som här jag grubblat på. När allting blir av Herren själv förklarat. Tänk när jag Herrens väg ska fullt förstå.